regler och Gud har gett oss uppmaningar för våran skull. Det är för att vi ska må bra. Ja. Han har ju liksom ingen tanke på att vi kommer må dåligt. Förmodligen mår vi dåligt om vi inte följer hans regler, om man säger. Sen så är ingen perfekt. Liksom, man jobbar ju alla på sin egen väg. Liksom, med Gud. Och det finns förlåtelse. Ja. Men just att inse vad som är rätt och fel, det är det han har. Ja. Och sen... Och det viktigaste är ju, Jesus är ju förlåtelsen, och det är det viktigaste. Och det är viktigt att förstå det, men jag tycker ändå att det är viktigt att se saker också bakom. Det är ofta när jag pratar med människor, eller liksom när man ber med människor, så att de säger att ah, nu har jag åkt dit på det här igen, eller jag har gjort det här igen, och sådär. Och det är djävulens fel. Och då brukar jag faktiskt säga, ja... Eller, och sen kanske det är ditt eget begär. Du har ett eget begär. Det behöver inte bara så liksom... Vi har ju själva begär efter saker. Liksom, så vi kan inte riktigt kasta allting på hjärnan heller. Utan vi har ett eget ansvar att vårda oss själva. Nej, precis. Hon kunde inte skylla det bara på hjärnan heller. Hon försökte. För att hon gjorde ju ett val. Ja. Och så är det alltid. Mm. Vi kommer alltid få val som när Jesus frestas i öknen. Han fick också val. Mm. Och det får vi varje dag. Mm. Och ingen av oss är perfekta. Vi lever ju i ett samhälle där det är vanligt med skilsmässa. Liksom otrohet och sånt blomstrar ju nästan, kan man säga, genom sidor på internet där man kan träffa andra som vill göra likadant och sådär. Och allt med. Och ingen liksom direkt reagerar på det heller. Och det blir extremt konstigt. Om man ska, vi diskuterade innan vi filmade. Mm. Om man ska hårdra det då, så är det ju så att om man skiljer sig ska man leva ensam. Mm. Om det inte beror på otukt, som det står. Mm. Och det är inte många som gör. Och jag dömer inte ut dem, absolut inte. Har du skilt och gift om dig så hoppas att det blir jättebra att det fungerar den här gången. Mm. Liksom, och att, liksom, jag tror, därför det finns förlåtelse i Jesus. Ja. Och liksom, Jesus vill att vi ska må bra, men... Men det står ändå så. Mm. Och idag har vi liksom gått ifrån det. I alla församlingar finns det många som har skilt sig. Mm. Och vi har gått ifrån det här liksom att Gud faktiskt säger att vi ska leva ensamma om vi gör. Om det inte beror på otukt. Och det kan vi inte göra i alla skilsmässofall, om man säger. Så, och det här säger jag inte för att döma ut någon, absolut inte. Jag vill inte göra det. Utan bara för att visa liksom på... problematiken, liksom att följer man Bibeln och läser Bibeln så kanske man inte kan förklara och förstå allting, men Bibeln är väldigt tydlig egentligen, och sen är det vi som lever i världen som tar andra beslut. Vi väljer att leva på andra sätt än vad Gud säger att vi ska göra, och i slutändan så leder det fram till död, där jorden går under och allting förgörs liksom. Men räddningen finns ju i Jesus, så och vara med på nästa jord. Ja, precis. Det ska ju omskapas också. Och som sagt, poängen med det här lilla inslaget är ju inte att döma ut någon. Utan snarare att uppmuntra människor att försöka söka sanningen. Mm. Läs Bibeln liksom. Läs de judiska skrifterna. Om man läser Gamla Testamentet och läser judiska skrifter runt omkring. Det gör ju du mycket mer än mig. Mm. Men när vi gör boken så har vi gjort det mycket mer. Man förstår sammanhangen, man förstår krigerna, man förstår varför vissa folkslag blir utplånade, fast det låter rätt. Man tycker det låter rätt, för att jag tycker det här. Liksom, ja. Hur kan Gud låta det hända? Men, men när man sen förstår varför, ja, då förstår man, okej, liksom, det var tvunget för att det här skulle hända. Liksom. Och man kan få en större bild om man läser mer skrifter runt omkring. Sen är inte de Bibeln, det vill jag påpeka. Nej. Utan det är bara liksom för att själv förstå Bibeln mer. Ja, om man säger. Ja, just Gamla Testamentet är ju många som tyvärr inte läser alls. Nej. Just för att de tänker bli bara krig och så. Men just om man tar med de här så finns det mer att hämta. Så. Sen är det inte alla som behöver göra det. Eller för att ha det bra med Gud. Det är ingen som liksom... Alla behöver inte snöa in så mycket som det gör. Vi kan hålla på med det. Men det liksom ger en större förståelse. Och det är det som har hjälpt mig i alla fall. Personligen blir jag. Man förstår Gud mer och liksom vad det är som händer just nu också. Liksom. Och det här med som vi pratar om. Ja. Och det här kanske mer till våra gåvor. Alltså, vi har ju olika gåvor i Gud. Ja. Så
Det har ju mer kanske till vårat, och vi försöker upplysa om det som vi kommer fram till. Precis. Och som vi tycker är viktigt. Liksom. Och sen behöver det inte vara rätt för alla att göra på det sättet. För jag förstår att alla, en del människor mår dåligt av kanske att ifrågasätta allting också. Jag ifrågasätter inte allt ut, men jag vill gärna veta varför. Jag vill, alltså, om Gud säger att det fanns jättar som jag skrivit en bok om, då vill jag veta vad var det för jättar, varför fanns de, var kom de ifrån. Det är så jag funkar. Och det går ju att ta reda på om man läser mer skrifter runt omkring. Medan en del bryr sig ingenting, utan liksom det är helt oviktigt. Liksom. För Jesus är viktig. Ja, Jesus är viktig. Liksom. Det är bara att jag tycker att det är intressant. Och det kan ju också få en att förstå den andliga aspekten mer, tycker jag. Liksom. Som även när man diskuterar det här med sexuell synd som pornografi, som har blivit en så stor del av samhället idag. Liksom. Det finns överallt. Det är ju så demoniskt så att det finns inte. Det kanske inte är som blir upprörd över det med och tycker att man då vet om man säger, men det är det verkligen. Ja, det är bara att läsa egentligen de gamla testamentet, de här sexuella reglerna. Mm. Alltså då står det liksom, du ska inte ha sex med ett djur, du ska inte ha sex med, ja. Allting radas upp om man säger så. Ja. Och om man kollar på sådana här... Eller ha flera olika partners eller flera som, alltså, orger och allt möjligt. Precis. Och om man kollar då på, eller ja, porrfilmer som är svårt att undvika, i alla fall man växer upp i tonåren, så är det liksom, nu kollar vi på den. Ja, många tonåringar kommer ju åt det lätt som helst. Ja. Liksom. Och vuxna med i för sig. Alltså, liksom, så att det... Men om man läser det, om man läser de här, jag kan lägga upp vart det står. Ja, det här. Ja, så precis varenda bibelord är ju vad det går ut på, att bryta det. Alltså, och det, alltså, det där med allting demoniskt. Du har sagt att vi inte ska göra en med. Liksom. Precis. Och det är liksom helt demoniskt. Det är inte människor som har kommit eller inspirerat det här från början, utan det är liksom demoner som har fått människor intresserade av det här. Och sen, och tack vare njutningen. För att njutningen finns ju med i allt det där. Alltså du har ju njutning, när det är det som liksom gör. Men det är inte rätt. Och just det här med djur, det är ju de här också där. Det blev också en avkomma av det där. Nu vet jag inte hur mycket det blir idag, men förr i tiden var det ju det, att det blev den här djurmänniskorna grej som jag ser i Egypten. För det var just efter de kom ut ur Egypten som de fick de här reglerna också. Ja, vi anser det. Alltså, ja. Sen lägger vi upp belägg för det i det vi skriver. Sen kan en del tycka att det är jättekonstigt. Och det förstår jag. Alltså, det har jag respekt för. Ja, och det är inte med faktiskt riktigt. Nej, vi har kanske inte med det i själva boken. Nej, i själva Bibeln så är det kanske inte just det här med djurmänniskor. Alltså man kan förstå. Men det står ju att man inte ska ha sex med ett djur. Men, och då tänker man, ja, det är skadligt för djuret, det är skadligt för människan. Men det, den egentliga grunden, tror jag, då, som man går lite längre, det är just att det blev en avkomma, det blev en djurmänniska. Och det finns alltså avbildningar på sånt i Egypten. Ja. Det så och det, så. Finns ju, det finns ju med, Azazel till exempel, om man nu är en fallen ängel, vilket jag tror, har ju bockhuvud och bockfötter med människokropp till exempel. Och sådär, så att, det finns med i Bibeln några beskrivningar om man tittar. Men det är inte så att Bibeln tar upp det jättemycket, för att det är inte viktigt för liksom grundkonceptet. Liksom. Men det kan ändå vara viktigt att veta att det är inte obibliskt överhuvudtaget, utan Bibeln nämner det själv. Ja. Liksom. Just att det är det som är grunden för alla de här sexuella... För just avkomman, det tänker inte vi på längre. Vi tänker att sexualitet, det är bara en njutning. Liksom, och därför spelar det ingen roll. För vi bara njuter, vi skyddar oss, vi gör allting. Va? Men just att det kan bli avkomman, det är det som jag tror. Och också det här med skilsmässor och grejer. Att kanske avkomman inte blir lika bra. I don't know. Grejen är att det blir ju... Vad ska man säga, alltså du kan ju bli besatt. Du tappar kanske intresset för din partner att göra saker som man alltid har gjort eller som man har gjort innan. Liksom. Man blir mer intresserad av att kolla på porr än att vara tillsammans med sin partner. Det kan leda till skilsmässor och övergrepp på barn skulle jag vilja påstå att det kan leda till, även om alla kanske inte har de här skrivit på det här. Men
Och likadant övergrepp mot andra, som våldtäkt och såna här saker. Det är demoniskt. Och även om vi är kristna så ska vi passa oss riktigt noga alltså, för den typen utav synd. Mm. För att den är speciell. Mm. Gud säger också att den sexuella synden är speciell. Mm. Liksom. Så vi måste vara noga med det. Mm. Och jag tycker, jag skulle vilja använda ordet rädda för det faktiskt. Mm. Alltså att vi bör vara rädda för det och hålla oss undan det liksom. Samtidigt som när vi gifta så ska vi ha hur mycket sex som helst. Ja, för det har inte med par att göra liksom. Så sexualitet är inte fel, utan det är ju skapat av Gud liksom. Så det är helt rätt. Det är liksom när djävulen kommer in i bilden och gör någonting annat eller så det blir fel. Exakt. Och det är viktigt att förstå skillnaden. Mm. Och också förstå att allt det här som är i samhället, som vi nu tog på en fri nätkasino, det finns liksom ett spel liksom, där man vill tjäna en massa pengar och man spelar bort allting man äger och har och sådär. Alla de här grejerna är ju skapade för att förgöra oss egentligen. Och det finns överallt. Varenda tv-kanal gör kasinoreklam till exempel och sådär. Och det är också en sak som leder till säker undergång. Alltså, spelar ibland, köper lott. Det är säkert inget farligt där överhuvudtaget, men så fort det går överstyr så blir det extremt farligt. Mm. Liksom, säljer hus, säljer bilen. Ja. Och det är legitimt. Alla kanaler kan göra liksom, reklam för det och prata runt det som att det är en jättebra grej och du kommer bli jätterik. Och sådär. Mm. Och ja, jag tycker ju inte att man ska hålla på med dobbleri, eller vad heter det? Liksom. Alltså man spelar om pengar. Alltså, liksom, för att sen kan man väl köpa en trisslott ibland, det är också spelat med, men visst liksom, alltså, jag tror bara inte att det är nyttigt. Liksom. Allt det här som kan leda till beroende är farligt. Ja. Allt är tillåtet men allt är inte nyttigt. Det, är det, jag tänkte, så, det står ju faktiskt så i Bibeln också. Så det är det man får till. Och alla har sin gräns, man får hitta sitt eget. Det går inte att säga, jag kanske kan spela 2 trisslotter och det går bra liksom. Ja. Om du kör 3 så kanske du faller dit på det, men alla har ju sin liksom. Alla har ju sin grej liksom. Och sen är det ju syftet. Jag köper inte en lott för jag är desperat kanske i sådana fall efter att bli multimiljonär. Utan jag kanske tycker det är en kul grej att skapa en lott. I sådana fall. Ja. Men människor har ju grundbehov. Det är ju sexualitet, det är pengar, det är mat och dryck. Mm. Och sen andlighet skulle jag vilja påstå även om alla människor inte söker det. För att även människor som tror på vetenskap, där blir deras gud. Mm. Liksom. Så alla människor har ett behov av att ha en gud eller ett andligt liv på något sätt. För Gud har skapat oss så. Vi har en fri vilja, men vi är ändå inte kompletta utan det andliga. Mm. Och det börjar till och med sjukvården diskutera idag. Att man måste se både det fysiska och det psykiska. Och att de också lägger in lite grann det här andliga. Tyvärr med mindfulness och sådana saker. Så, men ändå att de har börjat inse att det hänger ihop. Så vetenskapen är inne på samma sak. Och även FN då försöker ju, nu tror inte jag att det kommer att bli något bra, men just att man försöker ju styra världen lite grann. Så men man har insett det att vi kan aldrig göra det bara genom politik, vi måste ha med de religiösa ledarna också. Ja. Och så, och det, men det tror jag leder till något antikristrike, så att det är inte bra. Men ändå, poängen är just att vi är andliga. Ja. Och grejen är att allting som sägs till oss och görs till oss i media och utav de som styr är inte sant. Alltså, de ska styra i Sverige. 10 miljoner människor ska följa liksom. Och då kanske man inte säger allting. Mm. För att man vill att människor ska följa. Och det är just det som är så farligt. Och det är farligt i kyrkan med. Ja. Om vi inte tänker själva och inte liksom gör så, då blir det saker som Knutby och sådana här extrem wacko i Texas. Och det är som det är helt fel och helt galet. Vi måste tänka själva. Mm. Och det är där vi också efterlyser, Bibeln är sann och sök sanningen. Liksom, sök Gud i Bibeln, sök Gud i bönen, liksom, sök sanningen. Låt inte andra människor bestämma, så här ska du tro, eller så här ska du göra. Liksom, utan se att det också är sant, så att man inte bara följer en andlig ledare liksom, som kan leda en vart den vill. Liksom. Och det är samma sak med oss, vi kan ha fel om vissa saker också, vi är inte perfekta. Utan vi lägger upp våra teorier och vad vi tror. Liksom. Mm. Men om 10 år kanske vi tittar tillbaka och inser att vi, ja, där hade vi nog fel. Alltså, så är ju livet och så är ju kunskapen om Gud med. Den är
så komplex så att vi kan liksom inte greppa det liksom på en gång. Och förmodligen aldrig helt egentligen. Det får alltid bli intressant att vara i himlen för evigt. För att Gud liksom, ja, vi kan aldrig riktigt få tag i det helt och hållet. Så därför är det en mening med att leva för evigt. För vissa ställer ju den frågan, vad är det för mening med att leva för evigt? Liksom. Men det är ju just det att Gud är alltid större på något sätt. Och därför blir det alltid intressant att leva. För det finns alltid något mer av Gud. Och sen när tiden inte finns längre, då är vad är för evigt liksom. Det är bara en, jag tror att det är en dag liksom. Man lever en dag. Alltså, det finns ingen tid liksom. Gud har skapat tid på grund av att hans frälsningsplan liksom och allting, att allt det med skap som jag skulle fungera liksom. Det var ju ett sätt bara att få natt och dag och liksom att man skulle sova och sådär. Det behöver vi inte himlen på samma sätt som det står. Så att vi kommer ju inte uppleva det, tror jag, som oändlighet heller, utan vi bara är på något sätt, tror jag. Ja. Och det var ju Guds plan från början liksom, med paradiset. Liksom, att vi skulle vara där och Gud kom till oss och umgicks med oss. Liksom. Alltså bara hänga med Gud, det är coolt. Liksom. Ja, Paulus säger det ofta, liksom, jag längtar till himlen så här hela tiden, nästan lite självmordsbenägen. Ja, alltså så här, jag har egentligen längtat in mer kvar ett tag till för Gud vill det och sådär. Ja. Så att det ultimata målet är ju är himlen. Liksom. Den som kommer sen. Ja. Men för att resan här ska bli så bra som möjligt så är det ju bra att inse vad som finns i Gud. Det finns kraft och makt och övernaturlighet, läkedom, liksom, rikedom. Inte bara när det gäller ekonomiska utan även liksom när det gäller det andliga, för rikedom är egentligen det andliga. Alltså alla människor kommer inte bli multimiljonärer eller sådär. Liksom, utan det viktiga här är att jag är räddad till det här livet, så att säga. Liksom. Men sen om vi skulle följa Bibeln skulle inte fattigdom kanske finnas heller. För att det står ju att vi ska ge mat till den som inte har något. Mm. Och kläder och så. Så att alla människor ska ha ett drägligt liv. Ja, det är bara kolla på Jesus. Han fixar ju mat åt 5000. Ja. Så skulle alla leva av tro, nej, då skulle vi inte ha något problem på jorden. Nej, för så står det ju faktiskt. Och jag menar, hur många blir inte sura på tiggaren som sitter utanför Konsum liksom? Mm. Eller Konsum finns ju inte längre, man kan inte ha Max eller något. Ja. Så bara där liksom. Mm. Vi är egentligen inte så långt kommande ofta, utan vi har typ korta kommande, ja. Vi är inte perfekta på något sätt. Så att det här är svårt. Mm. Precis. Nu blev det lite längre än vad vi hade tänkt, kanske. Nu får vi flera avsnitt. Exakt. Del 1-2. Hoppas att vi har kunnat ge någonting och att ni tyckte om att titta på det här. Skriv gärna till oss. Vi får mejl hela tiden från folk som undrar saker eller har funderat på grejer. Och har ni någon kritik, ge gärna den också. Mm. Alltså, liksom, det är inte. Och det gör ju folk. Det finns ju folk som skriver riktigt elaka grejer också. Mm. Får faktiskt mer hat än vad du får positivt. Ja. Men jag tror hela nätet funkar så. För oss är det ju oväsentligt. Vi gör det här för Guds skull. Mm. För att vi själva tycker om det. Ja, och för att Gud är värd all ära. Liksom. Ja. Och det är det viktigaste. Så att, det gör ingenting om någon skriver lite dumma grejer. Take it or leave it. Precis. Så skriv gärna något eller gilla. Dela klippet gärna också så att vi kan dela det med mer. Sprid det gärna på olika sociala medier. Vi har ju varit lite dåliga på att uppmana om det här, men gör det ni vill. Liksom. Så gör vi det vi kan. Exakt. Så att säga. Det blir bra. Bra avslutning där. Precis. Bra. Ha det bra.